så hade jag tänkt göra en till unboxing. Och ja, det blir mycket unboxing nu ett tag. För jag har beställt en hel del saker. Och ni vill ju ha unboxing-videos, så varför då inte göra unboxing-videos på mina paket? Och här så har jag två stycken paket, ett litet vitt och ett stort svart. Och jag hade tänkt att börja öppna... Jag börjar med detta lilla. Och typ nästan allting jag beställer i mina unboxing-videos kommer från eBay. Men jag glömmer ofta att säga var det kommer ifrån. Men det mesta kommer från eBay. Allt. Det, alltså, det som inte kommer från eBay, det är typ sidor som jag inte vet vart det är ifrån. Så att, antingen är det från eBay eller så vet jag inte vart det är ifrån. Typ så är det. Om det inte är något annat. Men alltså... Antingen är det från eBay eller någon sida som jag inte vet vad det är om jag inte säger någonting. Och så här ser det ut. Och det är en peruk. En rosa. Men hallå. Alltså, jag hade beställt en lockig peruk. Den här är inte lockig. Den är typ lite vågig. Okej. Men den är fin ändå. Men det blev lite förvånad. För den... Alltså jag har beställt en typ... Ska inte säga någonting kanske. Vi öppnar den andra så får jag se. Perukerna typ... Nästan alla peruker jag köper kostar runt 100 kronor. Eller typ för det mesta precis under 100 kronor. Här är en till peruk. Ja, det här är den lockiga. Det var det jag misstänkte. Jag får mejla dem. Eller någonting. För, ja. Här är min lockiga. Yay, den är jättefin. Men, alltså den här. Jag beställde en som skulle vara så här jätte... Vad heter det? Vad heter det? Så här krusig typ. Eller vad man säger. Typ som när man har haft inbakade flätor eller något sånt. Då blir håret så här jättetyp krusigt kan man säga. Och det skulle denna vara. Men alltså ni ser denna typ. Alltså den, man ser ju att den har varit det. Eller att det typ är halvt det. Men alltså den är ju väldigt platt. Vilket var jättetråkigt. För jag var jättetaggad på den peruken. Så jag kommer ta... att mejla eller skicka någon meddelande till dem. För när man beställer från eBay så går det att göra det nästan alltid. Man kan i alla fall säga till dem på något sätt liksom. Och ja, då får vi se hur det blir. Jag tänkte testa båda på så får ni se båda på. Alltså om jag ska vara seriös, jag får inte ihop det med denna heller. För kolla här. Den här bilden på den här peruken var likadan som en annan som jag haft tidigare. Och den ska vara ljusare och längre. Den ska gå hit. Och den här är typ samma längd som den här och precis likadan. Det är precis samma färg också. Alltså, åh! Nu är jag så trött på eBay. Alltså det här är första gången någonsin någonting blir fel när jag beställt där. Men jag kommer ta och mejla dem och se om de ska vara så här. Alltså det är samma med den lila som jag beställde. Den var mycket, mycket längre än vad det stod att den skulle vara. Men alltså, de är ju fina egentligen. Det är bara att det var inte de här perukerna jag ville ha. Och jag ville ha en lång peruk. Den skulle vara så här lång. Men alltså så här ser den ut. Och jag har kvar lappen här. Jag vet inte om det syns. Men det var allt för den här videon. Så hoppas ni gillade denna videon. Så får ni en jättebra dag. Hej då!